Yeah, the roast motherfucker, del 3. Jag vill ha 3000 likes på den här videon, annars så fucking slutar jag med YouTube. Ta den här dissen med en nypa salt för fan. Och glöm inte av att prenumerera. Nu kör vi. Yeah, yeah. Vill du veta en YouTube-hemlis? Laila gjorde Liam till en YouTube-kändis. Hon pushar han på Instagram och Riks FM-kanalen är skit. Spolar ner den i toaletten. Matte Mörs följer El Chili som ett homo. Han är första snubben jag sett som är kortare än Frodo. Du skulle fått huvudrollen i Sagan om ringen. Du spelar Matte Mörs nu i Sagan om ingen. Du är kort, kort, kort för din kropp. Jag kan tänka mig att din snopp har fått samma mått. Men det känns som att jag leker med er. Kan sätta 100 spänn på Hampus som man. Manfred, och sover i sken. Jag bara skrattar åt er. Manfred gör musik, men snälla, gör inte mer. Hydra försöker ta min plats i rampljuset. Men vill du se stjärnor, kompis, glöm inte tandskyddet. Jag sänker dig som en snabbt. Ska inte köra mamma skämt som dig, för din är inte värd en natt. Hydra vill inte göra dig ledsen, men det bästa du har gjort var när du bara höll käften. Och flax, vågar du ställa dig mot mig i beef och få din YouTube-karriär pensionerad i förtid? Ska nå 100k subs i år, jag lovar dig. Behöver inga gäster för att jag kan leverera själv. Ska bli galen som Britney, då säljer min CD. Skaffa silikon i brösten som Jonas, så syns jag på TV. Keke Keke är som ett datavirus. Man hör inte vad du säger, så texta dina videos. Det är som att ta bara godis från små barn när jag dissar er. Det är för enkelt. Det är roast, motherfucker. Glöm inte subscribe om du är ny till kanalen.